Nu är det vår och du har kanske mycket annat att tänka på istället för att sitta vid datorn. Men det händer ju också att det regnar vissa dagar och då kanske du vill göra någonting kul vid datorn. Och varför inte då lära dig att spela in animerade filmer med Zoom? Det är några steg man måste göra och jag ska visa dem. Men det allra första steget är kanske det allra viktigaste och det är att du måste uppdatera Zoom på din dator. För annars kommer det inte att fungera. Och uppdatera Zoom, det gör du i Zoom-klienten genom att klicka på bilden av dig själv eller dina initialer här uppe. Och välja Check for updates och sen följa de anvisningar du får. Det tar bara 1 till 2 minuter att göra den här uppdateringen. Nästa steg är att göra i ordning de bilder du vill använda. Jag valde att göra bilderna i PowerPoint. Och här har jag tänkt på att jag behöver ha en plats i mitten där själva den animerade avataren kan finnas. För att det går inte att flytta avataren vad jag vet utan den kommer att hamna precis i mitten. Så jag har gjort 3 PowerPoint-bilder där jag har plats för min avatar. Eftersom jag vill att det ska se ut som om det animeras fram en text så har jag gjort en separat bild där texten finns. Så jag behövde 3 bilder. I PowerPoint har jag sedan sparat varje slide som en separat stillbild. Det gör jag genom att välja arkiv och exportera och ändra filtyp. Och här ska det funka med både PNG och JPEG. Och oftast är det så att om det är mycket foto blir det bättre med JPEG. Om det är mycket tecknad eller rena linjer så blir det bättre med PNG. Jag har ju mest foto så jag kör JPEG och så väljer jag spara. Och då får jag välja vart jag ska spara och det blir jättebra där. Och sen fråga PowerPoint om jag vill spara bara den här bilden eller alla och jag vill ju ha alla. Och PowerPoint har nu gjort en mapp på min dator där varje bild är sparad som en separat fil. Okej, nu behöver jag inte PowerPoint längre. Utan nu går jag in i Zoom och så startar jag ett helt nytt möte med bara mig själv som mötesdeltagare. Och jag vill ju naturligtvis ha ljud i mötet för att det ska spelas in. Och sen finns den här animerade figuren om jag går in på videofilter. Och har jag nu gjort uppdateringen så ska det finnas en avatar beta här. Och här finns de avatarer som finns att välja mellan. Det finns inte så jättemånga, men man tar vad man har så jag väljer en tecknad kanin här. Och sen så vill jag ju då ha in mina PowerPoint-slides så att jag kan välja dem som bakgrund. Och då klickar jag på Virtual Backgrounds och plustecknet. Och så väljer jag Add Image. Jag letar upp mina bilder där jag sparade dem. Och sen får jag lägga till en i taget genom att dubbelklicka på den. Och så nästa bild. Och så nästa bild. Och sen tar jag och klickar på den som jag vill ha som bakgrundsbild när jag börjar inspelningen. Och sen är det bara att gå ner här och starta inspelningen. Och så fort jag ser att inspelningen går igång så kan jag börja prata till mina bilder. Och jag kan röra lite på huvudet, blinka lite, le lite. Och den här avataren kommer att följa med i mina rörelser med huvudet. Så jag klickar på Record. Och sen börjar jag prata och när jag vill att det ska bytas slide så klickar jag på nästa bild som jag har laddat upp. Och det var därför det var viktigt att ladda upp alla bilderna tillsammans. Och då verkar det ju lite konstigt för att jag ser ju inte själv liksom riktigt det som spelas in utan jag ser ju det här bildbytet. Men det gör faktiskt ingenting för Zoom kommer att spela in det som är här i bakgrunden. Den kommer inte att spela in denna rutan som jag använder för att styra min inspelning. Och när jag är nöjd med inspelningen så går jag ner och klickar på stopp. Och då får jag ett litet meddelande om att inspelningen måste konverteras till MP4. Och det händer när mötet avslutas. Så för att få en färdig film så klickar jag nu End. Och End meeting for all även om det bara är jag som är inne. Då kommer den här rutan upp som talar om att nu sparas min inspelning. Och här har jag den färdiga filmen.
Det är nästan som man hoppas att det ska bli regnet en dag snart, va?